första kastet. Ingen jätte, men jag ville ha den. Ja, den skulle ha den bara. Så var det. På en gulsvart historia med en orange dragon tail. Den här är skaplig. Tog på ett spinnstopp. Tog på stingen längst ut. Sög in hela skiten. Tre pizzor, vilka styr. Ja, det är nog kebabpizza. Och sen så har jag gillat en pizza med stekt ägg på. Och kanon kallar de alla. Och såna här grejer. Så såna här. Och även testat inbakade. Från typ en brax variant med en koppartail, Bauer style, ledad med en XL dragon tail. Prova den, får se. Så viktigt, man vänder över öglarna, man öglar ihop dem så att man inte får en vass kant där.
när man drar åt den, så det blir ett väck på vajern, då kan den gå av. Så att otroligt viktigt. Gulsvart mönster med en orange dragon tail med massa självlysande flash i, fluorescerande ögon, riktigt schysst, ska vi prova en kicker tror jag, så vi om då har en lite rasselkammare grejer med en fluorescerande orange wavetail. Det blir spännande att se.